sitta på Augusta? Min mamma har en sjukdom som heter ALS. Man tappar mer och mer muskler hela tiden. Då blir man svagare och svagare. Och till sist dör man av det. Hur kändes det när de berättade? Det kändes konstigt, för väldigt många barn tänker så här: tänk om min mamma skulle dö, tänk om min pappa skulle dö. Och så sen så helt plötsligt så ser man bara, det kommer att hända. Och då känns det jättekonstigt. Alice mamma har alltså sjukdomen ALS. Det är en allvarlig men ovanlig sjukdom som gör att musklerna i kroppen mer och mer slutar fungera. Ingen vet säkert varför man får ALS, men varje år är det några hundra vuxna svenskar som får det. En del kan leva ganska länge med sjukdomen, men de flesta klarar sig inte mer än några år efter att de blivit sjuka. Det brukar börja med att man får svårt att röra armar eller ben, och sen sprider det sig till andra delar av kroppen. Det började med en fot som inte ville. Sen kom talet. Svälja blir lite svårare. Man kan se att musklerna försvinner långsamt. Hur mycket pratar ni om sjukdomen och så? I början var det mer, för då kom det frågor och konstiga tankar. Men då sa vi att allt är okej, man får prata, fråga. Hur är det att vara dotter till någon som är allvarligt sjuk? Det är inte det roligaste. Man vill väl leva likadant som andra gör. Vanligt. Inte så här. Och hur är det att vara mamma då, när man är allvarligt sjuk? Ja. Man känner att man inte räcker till. Jag är nog den som kan hålla ihop mest. Varför det, tror du? Jag har väl alltid varit en sån som tröstar. Men känns det som att du behöver trösta mycket nu? Eller hur är det? Ja, så där. Alice mamma orkar inte lika mycket som innan. Familjen har nyss flyttat från huset där Alice vuxit upp till ett nytt där det inte finns några trappor och höga trösklar, så att det ska bli lättare för Alice mamma. Det finns inget botemedel mot sjukdomen, och därför tycker familjen att det är viktigt att fler får lära sig mer om den, så att hjälpen ska kunna bli bättre. Alice valde att berätta om sjukdomen för sin klass. När klassen skulle göra egna partier så vann Alice och hennes vänner med deras parti ALS-moderaterna. Om det här var ett riktigt parti då, vad hade ni velat göra för förändring i samhället då liksom? Vi hade velat att fler skulle jobba och forska om det och tjäna in mer pengar till det. Vilken roll spelar skolan för dig då, när man har mycket jobbiga tankar och det händer jobbiga saker i ens liv? Ja, men jag har väl många kompisar som hjälper mig med det. När man leker någon lek så tänker man, alltså man har det alltid som en hård scen inne i hjärnan, men man kan tänka på andra saker också. Hur är det att veta att ens mamma kanske inte kommer finnas när man är vuxen? Det är väl sorgligt. Man har ju alltid velat att sina barn ska ha en mormor. Hur mycket pratar ni om döden? I början så kom det ju perioder. Nu försöker vi ju vända det och säga att inte nu. Döden ska ligga långt fram i tiden. Sen ni fick reda på det här, alltså är man på ett särskilt sätt, är man extra snälla mot varandra, kan man bråka ändå, eller alltså hur är det? Vi vill väl att det ska vara vanligt fortfarande. Jag och Gustav försöker att bråka så lite vi kan. Och vi försöker att få mamma att skratta vid varje måltid, för att det är en av de bästa medicinerna, säger de.